ställer det ut maten. Vad ska jag göra? Hallå! Nå jävlar i havet! Ja, vi överlevde! Hård jag också! Ja, jag spelar faktiskt in i vanlig standard. Man ser ingen... Jag tar alls i max när jag spelar in allt. Det är ett jävla klöd när man ska spela över och sen bara. Eller, spelar du över igen? Om man vill, nej, alltså på en skiva eller någonting sånt. Det är så enkelt för du bara bränner och kan bränna rätt ner på en vanlig DVD. Men det kan du göra i HD också, eller? Ja, men då ska jag ha en HD-läsare. Den bränner, den spelar in i ett speciellt format som heter någonting. Så den ska jag uttala när jag spelar in här.